Vad sägs om Elmer och Lina? Det är Lima ska jag säga. Det är nämligen två hanpingviner som bor på ett zoo i New York. Och nu ska de fostra en unge tillsammans. Det var personalen på det här zoot som hade ett litet experiment. De placerade in ett fejkägg hos de här två hanarna för att se vad som skulle hända. Mm. Och då började de ruva på ägget. Okay. Då bytte de ut det mot ett riktigt ägg. De fortsatte att ruva på det ägget och så kläcktes en liten, liten unge. De har alltså blivit fosterföräldrar och det är en stor nyhet i hela världen det här nu. Vad härligt. Nu har vi med oss Tom Arnbom som är expert inom Arktis på WWF. Välkommen till programmet. Ja, hur unikt är det här skulle du säga? Ja, det är inte så ofta det händer, men det har faktiskt hänt förut på Zoom framförallt, där man har, eller bara på Zoom, där man har lagt in ägg till hannar eller två honor som hänger ihop och de har fostrat en unge tillsammans. Hur avgör man om pingviner är lämpliga föräldrar till barnen här? Ja, det är lite svårt för det går inte in någon direkt föräldraskola, men det är ju så här att hos pingviner så hjälper hannen och honan åt tillsammans att fostra upp sin unge, oftast en unge, några pingvinarter har två ungar. Och i det vilda så kan man inte skilja mellan han och hona, utan de ser ju likadana ut. Så det kanske är vanligare vad vi tror i det vilda också, att samkönade fostrar olika ungar på olika sätt. Men just att hanar då ruvar på ett ägg, är det unikt just bland pingviner eller skulle kunna hända bland andra fågeldjur? Nej, det gör andra hanar också hos andra fåglar så att säga. Hos pingvinerna finns det speciellt kejsarpingvinen. Hanen ruvar 54 dagar alldeles ensam under antarktiska vintern. Då står den med ägget och sen matar den efter över 50 dagar så kräks den upp käk när den föds. Så det är ganska häftigt. Tom, det känns som härliga nyheter här. Blir du exalterad när du hör någon sån här grej? Exalterad kanske jag inte blir, men jag tycker det är jätteroligt. Det här är ju superhäftigt. Det här ställer till lite. Vänta, det här har vi inte tänkt på tidigare. Så mer av sånt här tycker jag. Underbart. Stort tack Tom Arnbom för att vara med och förklara det i Efter 5.